vad trevligt med en fiol. Ja, visst är det. Ja, det var det faktiskt. Jag älskar fiol. Kan du spela på den också? Det ska jag. Ja, det kommer du göra. Vad heter du? Loella. Gud, vad du verkar väldigt bestämd. Ja, såklart. Oj, jag blir nästan lite rädd för det faktiskt. Det ska du vara. Ja, det är skitbra. Du, vad kommer du köra för låt? Jag ska köra en låt som heter Mother Earth. Within Temptation. Men kör den. Kör igång, Loella. We're only passing through. On the way, I find my strength, believing that the soul lives on until the end of time. I'll carry it with me. She rules until the end of time. She gives and she takes. She rules until the end of time, until the end of time, until the end of time, she goes her way. Det är väldigt roligt att sjunga klassiskt. Ja, det är faktiskt. Ja. Och det skulle passa bra. Jag tror tyvärr inte att idolscenen är din. Snarare så kanske du skulle fortsätta öva med på din lilla fiol och träna mer opera och träna upp dig själv helt enkelt. Jag tycker att du har en röst som passar skitbra för folkmusik eller för country och sådana saker. Jag tycker inte att den passar för den här typen av musik som du heter på. Och jag tror det är där du idag skevar. Men du är bara 16 år och du har talang. Men du är ute på fel grej alltså. Tack för att du kom. Tack. Jag ska. Hej.